en händelse som går som en film då och då. Det går som en film då? Ja, den blir mer och mer. Vänta, är du med ett tag? Nej, kör ni. Det går som en film då och då. Har den ökat i intensitet? Ja, beroende på olika faktorer. Okay. Du kan börja knacka här på din topp. Du kan plocka fram den nu? Okej. Okay. Hur stark är den då, om man säger, på skalan 0-10? Sju, åtta. Okej. Okay. Hur länge sedan är det? Hur känns det i dig nu? Hur tänker på den? Titta på den. Det är sorgligt. Sorgligt? Var förnimmer du det i kroppen? Det är sorgligt. Det. Hela vägen där. Klart. Fastän det är sorgligt. Det känns i hela kroppen. Ja, det går upp och ner. Det går upp och ner. Jag knackar lite på detta. Den här känslan. Det är sorgligt. Tänk på andas. Det här som känns här i dig. Vad var med det? Det som känns i dig där. Det här som går upp och ner. Har du någon form, färg? Nej. Det bara är. Det här som bara är där. Jag tittar på den här bilden. Hur nära dig har den här bilden nu? En meter framför mig. En meter framför dig? Okej. Okay. Är det någon annan i den? Person? Okay. Och du finns där också? Ser du den själv? Jag ser mig fast jag inte vill. Jag ser mig fast jag inte vill. Jag ser mig fast jag inte vill. Vad skulle du vilja göra istället? Jag ser en annan bild. Ser en annan bild? Okej. Någonting som hindrar dig att plocka in en annan bild? Ja. Jag blir inte av med bilden. Jag blir inte av med bilden. Hänger den ihop med dig? Ja. Det gör det. Om den inte hängde ihop med dig? Det var skönt. Så då var det skönt, ja. Men nu gör den så. Nu gör den så. Jag blir inte av med den. Jag blir inte av med den. Hur gärna jag än vill. Därför att... Det finns ansvar, skuld, fördömande. Okej. Och vilket är värst av alla dem? Om du går in i kroppen igen och känner på var detta känns i dig.
just nu i magen. Okej. Lägg uppmärksamheten där i magen. Det är inte så starkt, det är bara lite. Det är bara lite. Okej. Kan du på något sätt, det här lilla, kan det lösas upp? Om du visste. Du kan kanske bara lägga uppmärksamhet där. Ja, jag skulle vilja. Bara vara med det. Och jag tillåter sig till att lösas ut. Hur känns det där i magen? Ingen aning. Ingen? Men. Vi har en sån här 9 gram faktiskt. Vi knackar på denna. Det är där jag känner den i magen. Blunda. Öppna ögonen. Och titta långt ner till höger. Och långt ner till vänster. Och cirklar. Nu ska vi ta en till. Och en till. Nu måste ta det där. Och så nynna. Och räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och nynna. Då titta på bilden igen. Det är okej. Ser du dig själv där? Mitt emot. Mitt emot. Mm. Det är ju en annan person ibland. Mm. Skulle du behövt någonting i den här situationen som du inte hade tillgång till då? Det hade jag behövt. Någonting som du har tillgång till nu? Det har du. Och den tillgång, det du har nu, hur känns det? Hur vet du? Kan du säga vad det är för någonting? Eller? Insikt. Insikt. Om du tänker på det, insikten som du har nu. Skulle du kanske till och med kunna gått in där, trätt in i bilden, så som du är nu med din insikt? Och hjälp till. Berätta. Jag har gjort någonting annat. Är det okej? Kan du göra det? Och kliva in där? Jag kan beskriva till och med den bilden. Ja. Jag kan krama personen. Precis.
Och hur känns det? Det är skönt, jag är över. Du är över? Okej. Jag tänker in igen på bilden verkligen så att... Den försvinner. Den försvinner, okej. Den hamnar i en framtag. Den hamnar i en framtag. Och hur känns det för dig? Skönt. Skönt det. Och vad med den känslan? Vad tillåter du? Jag blir gladledsen. Gladledsen, ja. Jag bara frågar, är det någonting som skulle föra till att föra tillbaka den här bilden? Den gamla bilden? Nej. Faktiskt inte. Faktiskt inte. Nej. Okej. Nej. Jag tror inte. Vad märker jag efter om det är någonting så att... Nej. Det har ju belastat mig från och till i alla år. Det har det. Är det någonting mer i det som att den har hängt med länge? Som känns besvärande just nu? Det är okej. Det är okej. Jag kan släppa den där bara. Ja. Det har varit. Kan jag göra. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Nej. Tack. Tack ska du ha.